Hej på dig! Trevligt att du lyssnar på Svensk Filmland. Från vår studio i Helsingfors pratar jag med personer som arbetar inom film- och videobranschen i Svensk Filmland. Från filmfotografer och regissörer till manusförfattare och klippare. Jag är Titus Båtanen, regissör på Clay Hill, och idag är jag med Oliver Wegmüller. Oliver är kompositör och musikproducent. Innan han fokuserade på musikproduktion och komposition har han varit performer och sessionsmusiker. Han har uppträtt på platser som Royal Albert Hall och spelat in live på BBC Maida Vale Studios. Oliver återvände just från England där han gjorde magisterexamen i filmkomposition vid den anrika National Film and Television School. Han har arbetat i film, tv-reklam, videospel och VR-installationer. Hans senaste arbete kan höras i The Stories of You and I med Oscar-nominerade Jonathan Pryce i huvudrollen. Hej Oliver och välkommen till Svensk Filmland. Hej, tack så mycket. Vi börjar med att du ska slutföra meningen jag börjar med. Oj, nej. Min favoritkompositör är... Oj, svårt. Det var ju jätte... Du börjar med en av de svåraste frågorna. Du kan kasta vad som helst. Första som kommer in i huvudet. Första som kommer i huvudet. Sibelius. När det kom just Cristóbal Tapia de Ver, fast han är nog inte min favorit, men han är helt cool. Var det han som gjorde till den där grillabanorna? Nej, det är Mikael Levi. Hon är nog helt sika cool också. Okej, just det. Ja, Timonas. Ja, just den, ja. Ja, när den här Cristóbal Tapia de Ver, han har donat till en serie som heter Utopia. Det var det råkade bara komma i mitt huvud. Det är ganska konstigt. Tapio, finsk. Jag tror att han, kanske han är nederländsk, jag vet inte. Nej, han är, nej, jag vet inte, jag vet inte. Någonstans ifrån. Ja. Den bästa filmmusik som någonsin gjorts är så någon score. Mm-hmm. Nu måste jag säga den som fick mig att första gången kanske lägga märke till filmmusik. Det var Thomas Newmans score för American Beauty. Mm. Då förstod jag, han hade så annan stil på, eller det var så där minimalistiskt, och jag hade bara hört sådana stora scores, så då kanske jag förstod att wow, kanske jag kan också möjligen göra något sådant. Jag förr det har man bara hört Hans Zimmer och sådana nu gör det mer sådana John Williams, vad det händer något miljoner saker på en gång, och det är helt crazy. Så som man får epilepsi av. Det här är nog riktigt fint också. Om 5 år vill jag... Om 5 år vill jag vara glad och nöjd. Men det är jag nog nu. Så. Bara jag håller glad och nöjd. Så. Och äta chokokex. Äta chokokex. Ja. Okej. Okay. Men inte karriärvis, har du någon dröm? Bara fortsätta pusha på och låta det rulla på. Inte något desto mer speciellt än det. Nice. Får se vad som händer. Vi börjar med att vad gör en filmkompositör till skillnad av en vanlig kompositör? Hur skiljer de sig från varandra? Vad är en vanlig kompositör? Typ någon sån här klassisk? Ja, eller popmusik kanske till och med, eller vad som helst. Okej, ja, man kan också tänka att det är en klassisk kompositör. Ja, eller någon kanske inte en klassisk, men kanske en kompositör. Det är alltså jag menar en kompositör. Ja, från en vanlig kompositör. En filmkompositör, man jobbar ju med film, så det är nu kanske det mest obvious. Och det, filmen är liksom din restriktion, så du följer liksom då, allt som du gör eller skriver som måste supporta filmen och gå och liksom funka ihop med filmen, och beroende på vad för film så har man just olika restriktioner och en sån här framework att jobba i. Så det är nog kanske det, är så det här mest obvious. Men du har någon gång sagt att det är sådär som att skriva också nästan plott. Ja, eller precis. Eller att alla har en egen score. Ja, definitivt. Karaktärer och händelser. Och... Men det hör just ihop med det här att filmen har liksom sina egna restriktioner. Det handlar just alltid om atmosfär och du måste följa storybeats och karaktärer och fundera hur musiken kan förstärka eller förmedla några känslor eller representera något i filmen och hur allt sen genom filmen eller projektet sen hur det developas och hur allt är sammanhängande. Så ja,
färg dit än vad möjligt. Men hur ser din process ut då? Jag tänker att om du gör vanlig musik så då, eller liksom komponerar vanlig musik så då kan man ju bara börja eller vad sådär. Jag vill lägga en sång om making my way downtown. Och sen kan du börja spela. Ja. Och sen kan du börja spela, men nu är det ju sådär, eller hur går det till? Var börjar process? För när man jobbar på olika medieprojekt så då börjar det kanske oftast med ett skript. Som man läser manus, heter det manus. Så att börja då kring manus eller diskussioner bara med regissören eller producenten eller post-production teamet. Och sen efter då att man då har läst genom skriptet, så det är kanske faktiskt ett ganska viktigt stage, för då får man just första så här första reaktionerna och känslorna och det där och analysera snabbt, antingen skriva ner dem eller skriva ner det vid keyboarden bara för att kunna länka tillbaka till de här första impressionerna. Efter det sen så då skickar man kanske dem vidare sen då till regissören till exempel. Och sen kollar man vad som fastnar och vad som inte fastnar. Och sen så här sakta säkert så börjar man sen shapea sound för filmen eller projektet. Ja. Får du referenser ibland? Är det så att regissören kan ha något? Ja. Eller är det, vad jobbar du hellre så att du får referenser eller hellre så att du får ord och verb, nej, adjektiv? No, det beror på schedulen till exempel. Att om det är ett jätte tight deadline så det att någon annan har gjort en del av jobbet för dig är ju alltid liksom det lättar ju på din egen. Men sen personligen som du tycker om själv att jag kanske mer just att experimentera och få prova fram till saker och se om man hittar något igen. Mm. Som kanske då inte, om man ska ha fått någonting som en temp track eller någon jätteobvious reference. Eller kanske, ja, jag vet lite kanske tillbaka. Det beror på också hur det är. Så att om du ska ha någon playlist till exempel med bara vet du saker som inspirerar dig eller den här storyn eller sånt. Så det är en annan sak än att du ska ha satt något i den färdigt till en katt eller vad heter katt på svenska? Du kan använda katt. Okej, okay, man inte tänker på en husdjurskatt. Ja, ah, nej, jag tror det. Nej, okay. Jag tror att han tittar edit på det här. Okej. Okay. men det beror helt på. För att nu kan, alltså tempmusik kan vara jättebra på det sättet också. Att du har antingen klipparen eller regissören sen redan gjort en del av jobbet för det. Och sen får du fundera ut vad det är den som de tycker om. Eller vad som funkar med bilden. Och det där. Så du är med liksom i pre-prodden då? För de har inte säkert börjat filma ännu då. Eller har de börjat filma den då? Ja, det här blir du också eller på. Liksom ja, så nu är vi alla från manus stage. Så ja. Men nu kan, som du sa, så ja, det kan nog också vara så att jag bara får ett färdigt klippt program eller, ja, eller vad man nu kallar det. En edit, ja. Så heter det. Det kan också vara just så. Men att om jag blir inblandad i processen tidigare, så då är det just mer så här back and forth med regissören och sen så finns lite salt genom editen och det där. Och då kan det också vara så att om du har varit om du har blivit taken on board tidigare, så då kan det också vara så att de här första sketcherna och idéer som du har gjort, så det kan du sen ge till klippet. Och så kan de istället för att du tempa med Hans Zimmer, så tempar de med din egen musik och det kan redan vara bättre för projektet på det sättet att ja, man inte blir kär i tempen eller det kanske redan har på något sätt det så här musical language som du kommer eller ni har riktat på. Det beror på. Men är det i många fall så att det då har hittats på förr eller liksom sådär? För det måste ju döda egentligen ganska mycket kreativitet om du får färdigt så att det ska låta så här. Hur tänker du kring det? Är det så att det som att någon gör ditt jobb före du och du fick aldrig tid med att försöka bolla? Ja, jag har förr haft jättestarka känslor nu, om det. Och jag tycker att det, jag brukar till exempel inte själv heller lyssna på musik när jag börjar jobba på något nytt projekt. Mm. Så det där för att undvika någon så här jätteobvious influencer eller idéer
om jag ska lyssna på något på morgonen så är det ju säkert det som spelar i mitt huvud. Ja. Men vad heter det? Ja, med det här med temp så... ja, det är svårt att säga. För att nu, kan, nu har jag nu kanske kommit fram till också att det kan nog vara jättebra på det sättet. Om det är tight deadline så det där... Då kan du, det har en, vet du, klipparen har kommit fram till några entry eller exit points för själva queuen eller vad för tempo som passar med scenen. Och sen är det ändå, sist och slutligen så måste du ändå hitta på någonting eget av det. Mm. Vet du, och se hur du kan göra det till något som passar sen filmen sådär mer autentiskt. Ja. Om det inte är något mega bra temp. Det att göra filmmusik är säkert det svåraste som finns i att få referenser eller inte få referenser. För alla vill ju göra sin egna vision. Alla vill ju kontribuera till det tillsammans. Det ska inte vara så att regissören går runt och pekar och härjar och skriker. Och sen ska alla andra göra det som den säger. Utan det där magiska händer ju då när det blir en sån en kombo och alla talar samma språk. Mm-hmm. Men sen säkert med musik skulle jag nästan säga att det är det svårt. Fast jag själv har komponerat musik så tycker jag det nästan är det svåraste sådär att förmedla vad man har i huvudet. Eller? Ja. Ja, det är nog sant. Det är nog ganska abstrakt på det sättet. Det är nog tricky. Men nu skulle jag säga sen att vet du, referenser på det där sättet att man typ just har några alltså, diskussioner och fast någon playlist med references för någon moods och sånt. Det är helt fine. Eller det är liksom nog bra. Då får man en bild och sen kan man ju sen pusha det till någon eget eller ta det vidare eller hitta några vissa element från vissa jutton vilka man tycker är nice. Mm. Det som i alla fält så är det så viktigt att bara sitta och prata. Yep. Eller typ, och så det som det aldrig nästan finns tid för eller budget för. Mm. För att det där, några möten finns men sen borde nästan gå från möten går det ännu vidare till att bara sitta och filistele och fundera och ja. Hitta på. Yep. Mm. Men jag skulle nog säga att min process är nog ändå ganska mycket sånt. Eller det blir automatiskt för att jag kan tänka på själva skjuten och sånt så då händer det bara. Mm. Men i postproduktionen så nu är det ändå alltid vet du, back and forth notes och idéer. Mm. Eller i alla fall i min experience. Ja, det finns ändå tid där för det. Ja. Men vad händer sen när du har då en idé? Hur börjar du sen? Eller sen så att du börjar göra lista sounds och hitta på att oj, det här sista synt. Eller hitta något sample som det delar, ett instrument. Eller... Mm. Hur börjar det? Men det är en hel score som måste göra. Var börjar du? Man börjar från noll. Det är nog kanske det sådär. Förra var det kanske också det mest skrämmande. För man vet inte hur länge det kommer att ta. Vad man kommer måste gå igenom eller försöka hitta eller... hur lätt det kommer vara att hitta sen sound eller ja, allting att knäcka det. Men att det är nog också kanske det mest gärna för att just det är den mest explorative och så här parten av hela processen. Så kanske, jag frågar mig kanske hur jag börjar. Ja, eller hur? Det börjar nu... Först och främst kanske med en emotionell respons. Så om jag har läst någonting eller sett någonting så om jag har fått en edit så då kikar jag den och sen så är det min första respons till den och då skriver jag inte någonting till liksom bilder utan jag skriver bara det som kommer ut. Mm. Och då kan det ha varit så att jag genast tänker att det kommer vara något mer textual att det kommer vara något mer eller det kommer vara ett visst instrument eller ett visst typ. Eller det är det mera sådana no drones eller no woo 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 eller no eller no istället för det pem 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 pem. Ja, okej, kanske istället för melodiskt så vet du kanske no hur ska man förklara textural? Det är som en texture. Ah, ja, okej, ja. En och det kan då vara fast strings eller woodwinds eller vad som helst. Det kan vara vad som helst eller ett piano utan no attack. Mm. Men att det har liksom en mer sån textural effekt än en sån här melodisk effekt. Det var nog bara ett exempel. Mm. Men så det börjar med att jag kanske bara får en idé. Och det kan just vara någonting sånt. Eller så kan det vara någon rytm eller någon melodi. Eller sen kanske jag bara börjar filställa på någon piano. Och se vad för något material eller motiv som kommer från det. Och
Ja, sen började man vara developer. Ja. Att inte det kanske, det är i alla fall nog inte så att du får någon sån här symfoni i ditt huvud och du heter, ja, så här ska det vara. Ja, okej, okay, ja. Jag hörde med då när det är sådana här större och det krävs mera. Det är sen så att du under processen sitter och funderar och sen är det att oj, det ska vara sist jag får cello, kontrabass och en violin. Och sen, eller hur? Ja. Ja, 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 alltså ja. Man måste i princip tänka, ja, jag tycker inte riktigt hur jag ska förklara det. Ja, för hur kan man testa sig? Eller det finns en budget som man säkert har råd sen bara med en viss sak. Att det är inte så att jag kan få till det svåra namnet. BBC. Ja, menar du till exempel om jag får några idéer för till exempel strings? Ja. Hur ska jag testa det för det? Ja, för att jag tänker att det är liksom sådär att när du skriver manus så då kan du kan gå vart du vill. Mm-hmm. För i manuskedet är det inte ännu någon producent. Eller okej, okay, det kommer också vid ett visst skede. En producent som säger att det där är möjligt, det där är inte möjligt. Jaha, men, jag förstår. Men musik går nästan till det igen att nu är allt möjligt. Så länge det är inne i den här hagen som har skapats. Ja, i princip kan jag en... Ja, det beror på. Det beror på varför, hur musiken har blivit skriven till exempel. Att är det någonting som... För att allting går ju att programmera också. Mm. Så jag kan ändå prova alla mina idéer. Och fast jag ska liksom skriva för... Om jag får en idé att jag ska skriva för strings. Mm. Så kan jag prova mig fram till vad allting kommer att vara. Så jag kan i princip skriva för strings in the box. Och sen så... Efter det sen så kör jag först den här recording-processen. Ja, ja, sant. Ja. Så att jag har ändå liv och att prova vad som helst då. Men att, sen om du tänkte på liksom, med tanke på budget och sådär, eller? Ja, nej, ja, det är sant. Ja, för sen kan du ju pröva, sen kan man säga att om det är möjligt eller inte. Ja, ja, ja. Eller men... ja, visst, ja. Det är inte på samma sätt som en inspelning, att du kan inte vara som att vi får testa. Utan sen när du spelar in så är det så många människor så det måste gå. Yep. Så du donar nog allting liksom för det så att det... Ja. Låter det i princip så som du vill att det ska låta, sen får du green lights och sen om det är alltså någon större recording session. Ja. Men annars så kan du ju bara nu recorda i egen hemmastudio eller ja. Om det sitta i ditt sovrum eller ja. Studio med, ja, ja. Men att vad heter det, ja, det beror på själva projektet. Men vad är det vanligt? Och sen är det sen bara feedback från regissören och sen bollar man med sounddesignern, regissören. Ja, att det är nog ändå ett samarbete bland alla. Ja. Alla. Som är det viktiga. Men att ja, det är far back and forth. Ja. Och det där. Sen i något skede så kommer man till ett låst läge och sen så om det då behöver om det så då har organiserats någon större recording session så händer det sen och sen efter det så måste du nu ta och organisera de alla filerna tillsammans liksom ihop med din andra musik och mixa det och sen så far allting ännu till dubstagen som alltså är den här re-recording. Ah. Var man mixar filmen. Ja, just det. Och dit måste jag alltid sen då alltså ge stems. Som då är alltså ja. Olika instrumentgrupper. Så det är mer kontroll för sound design eller re-recording mixern sen. Att... Och vem är det som gör det där? Det där är ju något som typ inte finns i Finland. Eller Arkada var det, att det finns en sound designer. Som aha, most okay. likely är en kompositör som egentligen vill komponera musik. Så sen måste börja studera ljud. Och okay. sen måste sound designer inte ointresserad av det. Och plus ännu mixa filmen. Okej, okay. Ja, men alltså i vissa fall så är det nog sound designer den som gör liksom slutmixen också. Ja. Men att nu på lite större produktioner så brukar man nog ha en re-recording mixer som alltså är den typen, han eller hon som då donar själva mixen. Okej, okay, det är den som tar in, ja just det, så det är den som tar in kompositörens filer. Och sound designens och sound designen har folien i sig väl. Jo, ja. Och det kan ju också se splittas upp beroende på vad för sound team du har. Ja, just det. Att om du bara donar folie eller dialog eller. Och sen är det bara den där människan som tar och mixar allt. Mixar där. Ihop allting i en liksom sån här dubbing okay. stage som är alltså ett annat utrymme som är som en sån här leftasal. Ja. Och ja, och där tar nu i allmänhet sen min sådär
största stressslut. Okej. Okay. Jag brukar nog alltid när du går ut också vara med på mixen. Men då är det ganska så här, då har man ändå fått så där greenlit största delen av musiken om det inte händer någonting sen. Ja. Men ja, men det är i princip processen. Jag vet inte om jag har glömt premiär. Något jätteviktigt med. Förhoppningsvis inte. Och sen blir det premiär. Ja, till exempel. Eller, ja, eller skickas till festivaler. Ja. Ja. Just det. Ja. När du har fått ett manus, så hur börjar du komponera? Eller är det så att du brukar läsa manus och sen sitta och plinkeplonka? Eller? Jag läser nog manuset först igenom en gång ordentligt. Mm. Och sen kanske man skimmar igenom det och gör någon notes. Eller bara, jag tror kanske jag före jag börjar skriva eller prova några idéer, så brukar jag nog skriva ner bara saker. Mm. Alltså med papper och penna. Bara fundera. Möjliga koncept eller idéer, eller hur musiken skulle kunna användas, eller för några vissa specifika scener som musik skulle kunna användas. Eller, och det här är ju såklart att allting kan ju fortfarande ändras beroende på vad som sen händer i editen och vad man egentligen har fått sen filmat. Men att, ja. Och sen när jag har skrivit ner allting, så kan jag börja typa några idéer och prova, experimentera och börja filistela. Ja, för jag tänker att det är jätteannorlunda jämfört med liksom, när jag har inte komponerat för filmen, men när man gör fotoarbete, så finns det ett visst sätt för alltid för ljussättning, så du ska se vad det är för att skapa drama. Det finns regler i komposition, hur du ska komponera bilder för att få dem att fungera på ett visst sätt. Okay. Men finns det på samma sätt i musik? Jag menar, det finns ju sådana perus liksom musikal, att det är att oj vad vi alla är glada, så är alltid dur, och sen händer något tråkigt, så blir det en moll, och sen slutar det med dur och alla är glada. Men det finns väl inte på samma sätt i musik, tänker jag. Utan musik, det känns ju som att det är jätteviktigt att bara hitta rätt composer för rätt projekt. Ja. För att det är så meta. Ja, det är helt jävla meta. Det är inte ganska meta. Eller för det kan vara vad som helst. Ja, det finns ju säkert minst rätt och fel. Ja, och mest sådär. Eller inte vet jag, det är svårt att säga för att jag gör ju inte något annat. Mm. Så jag kan inte riktigt jämföra, men ja, det är ändå helt jättemycket. Alltså, jättemycket. Eller i alla fall personligen, jag tycker om att get lost in och experimentation och prova något. Alltså, det är också kanske en kombination av att det har i alla fall blivit så nu att en composer också i princip är musikproducent. Mm. Så vet du, det är väl sound design element och allt möjligt som du kan hur du kan fiestela och dona musik. Men det är ju sen helt personligen. Menar du alltså så att förr i tiden var det så att du skrev klassiska stycken? Ja, till exempel, liksom, eller du skrev det här stereotyp Hollywood-soundet. Ja. Alltså att man skriver för en stor orkester och det är det. Eller inte nu det är det. Ja, det är ju jätte crazy också. Ja. Men att vet du skriver för papper och penna och sen far du in till recording-sessionen och regissören har aldrig hört den här musiken förr och bara hört några pianosketcher. Det är ganska, jag är glad nog att jag inte var född under den tiden. men det är ganska crazy. Men alltså nu finns det liksom mer rum att med teknologi experimentera och infusa några elektroniska element eller hitta på vad som helst eller processera. Men du, orkester, instrument eller en hel orkester session eller vad som helst, och sen processera det på olika sätt och försöka hitta på något som gör dig nöjd. Så det får man ännu mer vrida och vrida, så finns det ännu mindre laga. Yep. Egentligen för att teknologin håller ju så super nu, så då är det möjligt att testa på egentligen vad som helst. I princip, ja. Och inte, var det sen i slutändan ju bara det viktigaste, eller jag skulle nästan tänka mig någon foto, det här låter inte korkat sagt, men där är det att du måste se vad som händer, det är säkert det viktiga, eller få en känsla definitivt. Mm. Men också ändå sådär se, för att ändå dras man genast i ögonen på en människa. Ja. Så att du på något sätt se, men sen med ljud finns det inte en lag på det sättet. Nej, det är kanske sen den där relationen med bilden som är det trickiga. Att du måste sen se vad det gör till bilden. Det räcker inte att du bara att du skriver någonting. Men och därför sen så, efter att man har gjort de här, eller efter att jag har gjort de här början-sketcherna, så sen kanske sen börjar jag jobba till bilden och börjar se hur saker sitter under och hur det, vad det gör till själva bilden.
och hur det kan sen föras vidare. Det är roligt när man själv har klippt de första gången saker och sen när man satt bara musik på vad som helst så ändrar det ju helt. Mm. Eller det är ju precis. Helt crazy vad det blir för filis och känsla plötsligt av något som var helt skräp. No, eller liksom, no, men vet du om man har filmat då? Jag fick min första DV-kamera för att filma. Mm. Min bror när han gör något och så är det helt, fitta det är lame. Så sitter du nog med du pianomusik eller vad som helst. Wow, det är en film nu. Mm. Ja, det kan nog ändra. Att nu ändrar det i massa. Mm. Men vad säger du också sen, då finns det den här unlimited experimenteringen, tänker jag, nästan på något sätt i musik. Men sen har du också berättat om det där att man komponerar liksom så att alla har themes och du skriver egentligen nästan manus på ett sätt i score också. Ja, det beror på filmen och hur liksom mycket av sånt det behövs. Men så där först så följer då när det behövs musik så följer det olika storybeats och så här. Men sen kan man just ge mer subkontext eller ge en annan så här depth till någonting. Ja, eller jag tänker det, nu när vi har talat här, funderat på det här. Och försökt förstå, så texture-musik är sånt som är mer artsy-fartsy, kanske mer någon känsla kan vara mer diffust och mindre direkt. Sen finns det då sådana komponerat i karaktär som kanske är något sådana, vad ska vara bra exempel, men nästan mer än Hollywood. Okej, okay, jag förstår. Du har du en vis, du, när fagotten spelar så kommer den här att komma fram så att den här karaktären. Jo. Men jag kanske ser det som att det kan vara en kombination av allting. Att till och med de där juttorna, som du, sådana motiv, sådana, mer sådana obvious motiven som du funderar på, så det kan ändå vara, det kan till exempel bli så stripped back att det bara är ett sound. Mm. Till exempel. Att på det sättet kan man ändå ge subkontext till vad som helst, fast det inte behöver vara sådär Mickey Mouse, ja. Hollywood. Jo, okej, okay, just på det sättet. Så det är egentligen bara också sin verktyg egentligen på samma sätt som att ljus sätta på ett visst sätt och komponera bilder på ett visst sätt, så är det där. I princip, ja. Att du kan liksom, du i princip, för du definar ändå här det där sättet du använder musiken på, så om du väljer sen att ändå dona så här subkontextjutton så kan du dona den med vad som helst, det behöver inte vara något sådär jätteobvious. Nej, okej, okay, just det. Okej, okay, så det är ganska fritt, men det är ändå inte så fritt egentligen. Ja. Vad betyder det? Jag försöker förstå det, att komponera. Det är kanske så svårt för att... Det är svårt att säga om man inte har några exempel. Kanske. Hur gjorde du... Det är ju bra, om vi tar som exempel den där The Story of You and I. Hur gjorde du där? Hur gick processen till där? Eller hur var det i det här... Det var lite annorlunda än sådär, mer sån här fictionfilm till exempel. Eller liksom, var man måste jättemycket följa olika storybeats eller någon guide eller hjälpa eller sådär. Ja, hjälpa tittaren att förstå eller ja, eller ge någon historia. Sorts, någon sån här hints eller vad som helst. Eller kanske bara hjälpa med någon tension eller vad som helst. Så det är kanske det där normiga. Men det här Stories of You and I, det var lite annorlunda. För den är ganska sådär... poetisk, så här öppen film. Var det... jag vet inte hur jag ska förklara det. Men där liksom, det är i princip musik nästan genom hela. Och det är mer så här broad strokes på det sättet. Och fokuserar i princip bara på känslan. För det stöder så här... filmen och dens video och så här. Att det kanske är ett lite konstigt exempel. Men jag menar, vad skulle vara något bra exempel? Om jag funderar på någon film så var jag hade kikat på Prisoners. Det handlar om två familjer och sen blir båda deras döttrar från båda familjerna blir kidnappade. Ah, ja. Det var för någon tid sedan där bakom i mitt huvud. Visst. Men det där... vad höll vi på att ta? Några subkontext och sånt. Fast det behöver inte vara sådär Hollywood för att man ska kunna ge någon subkontext. Ja. Liksom du sa, eller när det finns olika sätt... Men för där donade de till exempel och sa att musik, det är sådär... Det är nog helt sikkert deep
dramatrillerfilm. Och sen så bygger de upp hela den här storyn då i början, när man lär känna de här familjerna och deras values och att de känner de här karaktärerna. Och sen så spenderar de Thanksgiving tillsammans. Och det är så där helt sika kul. Och man ser att de alla vet du enjoya varandras company for the first time. Och det är så där inte alls så seriöst. Men sen så får kameran utanför huset. Och så börjar den zooma så sakta in på ett träd. Och så kommer musiken in. Och den musiken så är helt sika synka. Och vet du, i princip kontrastar det ju det vad man ser på screen. Och så säger den till tittaren så där att det här går knepigt. Ja, eller liksom att det här är helt, det kommer inte vara en sån här film eller vad det nu sen säger att, ja, att det kommer bli pretty heavy ride. Ja. Så det är mycket att bara stödja berättelsen egentligen ganska mycket. Jo, men för det här nu guidar den här musiken, ja, i princip på ett helt annat sätt, och det är inte liksom gjort med någon. Det är en sån här descending orgel motiv i princip som sen används genom hela den här filmen varje gång man linkar till varje gång de vill linka tillbaka till den här griefen och deras lossen när man förlorar de här barnen. Men ja, så det beror här på. Jag tror inte att det finns någon rätt fel man kan dona i princip. Ja. Prova vad som passar för filmen. Ja. Men säkert det viktigaste är då att på något sätt kunna hjälpa och föra, eller hjälpa viewern. Och hjälpa med att skapa, eller inte hjälpa viewern att berätta vad som händer till näst, men att sjunka mera in i filen. Ja, det är som en annan liksom layer av filismakare. Ja. Och det kan sen alltså guida på olika sätt, eller hinta, eller lura, eller bara sådär. Ja, funkar som någon sorts link mellan olika händelser, hur man sen vill linka tillbaka till dem. Ja. Vi talade med Nina, den där klipparen, och sen så sa hon att mycket klipp är det också att sen plåstra och få saker att funka som inte funkar i manuset. Och jag tror med musik kan man också göra ganska mycket saker som inte funkar, så kan du också det till spackel. Ja. Eller tillsätta och fylla i sånt som inte funkar kanske. Oh, det händer ju nog jättelätt. Ja, men hoppeligen så inte. Ja. Hoppeligen så kan man bara liksom fokusera varför det är bra och sen lyfta upp det. Ja. Ja, för gymma istället för att reparera. Ja. Ja, sant. Men nu måste ju band också det. Ingen är bäst. Vilken typ av research gör du innan du gör musik eller innan du börjar komponera för en film? Det beror på projektet också. Jag gör nog kanske mest research där om det är något specifikt tema eller något som jag inte vet så mycket om, men sådär med sådär musikresearch är ju inte så hemskt mycket. Om det skulle råka vara något historiskt eller filmen skulle handla om någon kultur jag inte känner helt till eller, och på det sättet skulle måste referensa musiken till eller basera någon grunden av musiken på. Men oftast så är det nog bara sådana helt lätt research och sen är det mer just det här experimenterande och. Men det beror alltså på filmen. Så det är mer känsla bara? Ja, det är som huvudsakligen är musiken. Och sen så just att det, hur du sen uttrycker det, så är sen inom filmens framework. Och det beror på filmen. Nice. hur viktigt är det för dig att komma överens med regissören? Liksom, gillar du mer frihet eller vill du ha jättehård riktning? Tycker du mer om att själv få hitta på eller vill du ha guidelines? Nu en kombination av båda. Men hur man ska komma överens med regissören, så det tycker jag nog man alltid ska. Det ska man alltid. Ja. Man har inte bara sova eller? Nej, men man måste nog komma överens med hela tiden. Det är nog det som är sådär grunden till allt. Men det kan ju inte alltid ha gjort det. Eller det gör alltså, menar du sådär att man har samma åsikter kanske? Eller att man på något sätt sådär drar i samma rep. För jag tycker det händer ändå ganska. Jaha. Jag brukar oftast nog dra i samma rep. Eller att det automatiskt nog blir sådär när man förstår vad projektet handlar om och vad som behövs för det. Så sist och slutningen så nu är man, tycker jag nog alltid överens. Fast man liksom,
det betyder nog inte att man ska kunna haft olika åsikter under processen eller prova saker som suggestas, för det är ändå det är nog definitivt sånt som ändå ska göras och allt ska ändå ifrågasättas på det sättet. Men sen i slutet så tycker jag att man alltid är överens. Mm, man slåss inte. Men ja, du talar om så här frihet och... Mm. Ja, det är nog en kombination av allt. För nu liksom... Det finns egentligen inte en egentlig frihet. För att filmen är ändå dit så där grund och botten och det är den du måste följa. Mm. Vet du vad jag menar? Ja, att om det, du måste stanna stay true to the story. Ja, liksom, ja i princip. Ja. Det finns egentligen en sån... Det finns väl du frihet att experimentera och prova saker. Ja. Mm. Men att... inte så att jag bara ska kunna dona vad som helst. Ja. Så ja, allting går nog tillbaka sen till filmen och storyn och vad visionen med filmen är. Jo, ja, den hör hemma där. Du kan inte plötsligt börja göra något som bara gör det för att göra det. Ja. Utan det ska, ja. Ja, så inte vet jag om det finns någon sån här riktig frihet riktigt. Nej. Men inte jag. Man måste bara göra vad regissören säger. Nej, för regissören gör ju nog ändå det som filmen säger. Ja, det är sant. Ja, så egentligen leder inte ens regissören filmen. För sen om du har haft till exempel en idé i början och sen har du fått filma det och så hade det ändrats lite. Det handlar ju sen mer om vad regissören egentligen vill, utan nu handlar det om det, vad de har i klippet och vad de kan jobba med. Och, ja, vad de... Ja. Och sen vad som händer i klippet. Och, så vet du, nu är det ju ändå filmen egentligen som styr allting. Ja. Man måste bara följa det. Ja, det är sant. Mm. Ja, för efterligen inspelningarna så har det liksom slutsamlats. Det enda som det kanske kan samlas mer av är ljud och musik, Foley och ADR. Yep. Typ det. Och sen beror det på om någonting har gått snett eller man inte har fått vissa utom under inspelningen. Och, ja. Inte så, vad som helst kan ju hända. Ja. Och som sen kan ha för större eller mindre effekter på... själva filmen. Men så ändras det ju möjligen på grund av det. Det är den där storyn som tar och suger med hela teamet. Yep. Och sen är det bara regissören som är någon sorts kapten som springer där och ändå slungar sin mest och flyger hit och dit. Och sen när du kommer ut ur den där vägen och filmen är skits alla till regissören. Men alla andra, vi inte har för korkar. Yep. Och visst är det nog ingenting. Ja. Märkte hela tiden att det skulle bli skits. Ja, det är nog inte så tycker jag. Okej, det är intressant. Jag har inte tänkt på det där förut. Man ska tänka att det är filmen eller historien som sen tjänar iväg och som sen alla får dansa kring. Ja, nu har man ju en viss sorts kontroll, men kanske ändå full kontroll för att du jobbar med det som du har framför dig. Mm. Är det viktigt för dig att musiken kan berätta en historia på egen hand eller ska den gå liksom hand i hand? På egen hand? Nu är det här kanske så lite som vi diskuterade tidigare, att nu handlar det... Musiken kan nog kommentera eller förmedla eller förstärka andra saker än det som är det mest obvious på bilden. Men inte kan det riktigt göra någon helt egen jotto. Nu måste jag ändå följa filmen. Vare sig det sen är någonting som är jätteobvious eller någonting mer som är någon meta som man vill ta fram med musiken. Något koncept eller något sånt. Ja. Vi kanske talar om det redan. Ja, vi talar lite om det. Ja. Men ja. Det var det där... Ja, för det kan ju inte, musiken kan ju inte egentligen en egen historia. Eller då går det ju fel. Ja. Då är det ju dålig musik. Och vad är en musikhistoria egentligen? Ja. Det är ganska så här abstrakta fel vi får. Men ja, men där skulle jag säga att det där... Vad var det jag gav för exempel tidigare? Prisoners. Det är med Prisoners, ja. Var det sen då något annat? Det är nog bara ett exempel, Ja, den berättar lite före med ljud istället kanske vad som kommer hända. Ja, och så är det jätteobvious att det var ju helt meningen. Men att det är sådär, det gjorde det nästan ännu, den där scenen ännu starkare på det sättet för att du ser att det här är typ enda gången i hela filmen man ser dem ha väldigt cool. Ja. Och sen är man helt sådär. Att nej, det kommer ta slut. Yep. Så egentligen är det som att, vad heter det nu, det är en playhead på en timeline. Så det som man ser på bild... är alltid just nu nästan. Men sen med hjälp av musik och ljud så kan du ha en playhead som spelar lite före eller efter. Eller efter, ja. Ja.
Ja, oftast brukar det nog ändå vara så att man vill vara efter. Ja. För att audiensen ska kunna reagera själv utan musiken sådär. Ja. Smöra ditt bröd. Ja, ja. Jag vet inte om det är en saying, men... Jag menar att det inte kommer en buh för en buh har kommit. Ja, eller ja. Att, vet du, någon... Någon ledsam scen så börjar man nå den ledsamma musiken för att det blir jag blev ledsen. För att det har liksom hittat den där riktiga spotten, för då är det sådär, okej. Ja. Man har inte hunnit känna det på riktigt, för musiken ska ändå sen i huvudsakligen. Om det inte är några andra, om man inte gör det medvetet då såklart. Men att den ska ändå förstärka, då, förstärka känslor istället för att då... No, eller många, de som har Hollywood får de ju i motsatsen nu att de bara shavlar allting i ditt face, men... Ja. Men det är alltid en sån här smaksam. Förstärkare och överdriva. Ja, men jag tycker att det kanske gör hela den där experiencen lite mindre sådär äkta, din sådär emotionella respons. Mm. Fast det beror på. Det finns många, många jättebra Hollywoodfilmer. Ja, jag märkte med den här lekisdagen som vi gjorde nu, jag tittar på det just. Och sen, vad heter det nu, märkte jag hur viktigt det var, eller hur det borde finnas mycket mer tid till sound design och hur jag borde liksom, eller hur... det borde bara skifflats över på någon annan och inte på jag som skådespelare regerar ju allt. För att då ska man ha förstått det där att hej, det måste vara tyst ibland för att det ska bli effektfullt. Yeah. För nu är det som att för vad det var så är det riktigt roligt. Mm. Men där märker man hur viktigt det ska vara nästan att sätta in tystnader istället. Ja, yeah, okej. Okay. För att det är liksom sådär blev kakofoni. Men sen på något sätt hade jag varit så inne i det hela tiden, så sen när jag haft alla färgglada kläder på mig, regisserat alla situationer, så sätter jag sig med helt så här. Men det är ju nu, nu passar det ju sen. Jo, nu passar det ju också. Ja, det på det sättet, ja. Men sen om du skulle vilja ha ännu hårdare effekt för det, något händer eller något pamma eller något faller. Ja. Och liksom att du adda massa sound design till det till exempel. Ja, det är sant. Ja, för nu var det ju att... och om man måste ut det här så får man till epidemic så bara car horn och sätta in det. Och sen skickar det till det till att mixas. Ja. Ja, så det borde... Ja. Mm. Ja, det är sant. Ja. Tystnad är också musik. Tystnad är viktigt. Mm. Det är nog jätteviktigt. Vad tycker du om att ha liksom vokaler i din vokaler? Vad heter det? Songrest? Songrest. Okej. Okay. I liksom musik för film och tv? Jag tycker det är kul. Men det beror nog kanske på hur det används. Ja. Jag menar, tänker du sådär? Ord typ. Ja. Jaha, jo. Nu gör det, det kan ju vara lite distraherande. Ja. Om vi sitter under dialogen. Ja, det är någon som sjunger några ledsamma, sorgsna ord. Jag vet inte. Okej, så det är inte så mycket. Men sådär, helt som sådär, voice textures så tycker jag nog helt mycket om röster. Ja, liksom körar och sånt. Ja, eller bara nog processerade röster. Ja. Man vill nog sampla sin egen röst och göra det till någon sån här halvhybridsynt, inte så? Ja. Att, eller använda det som några effekter och sånt. Men ja, inte vet jag. Men sådär, men kanske ord och sånt. Det kanske är mer... Nu passar det ju någon sån här, vet du, någon... Det första kommer att få något teenage-leffor. Vet du vad? Det ska vara en massa, vet du... contemporary liksom popmusik. Ja, eller vad som helst som, vet du... Det är mer beasing, eller... Ja. Ja. Och nu passar nu är det... Bara, jag tror nog kanske den huvudsaken att det just inte sitter i vägen för dialogen. Så om det är någon montage så kanske det är fine. Jag har nu inte själv någonsin alltså recordat något ord för något scores eller något, för något på det sättet. Men nu brukar det också vara någon sluttext där ibland. Och fina sånger. Någon popsång. Ja. Tycker du det är dåligt att ha några popsånger i film? Det här exemplet var just sådär att det brukar jag nog inte tycka om. Att det har varit något sådär... Man har definat hela det här musical sound genom hela filmen och man har varit på någon journey genom den här filmen. Och sen så i sluttexten så kommer det plötsligt något random och så sjunger och Hannah Montana, inte så. Eller ja, vet du, random popsong som inte har något med den här filmen egentligen att göra. Det kanske inte ens är från samma tid eller... Inte vet jag, det på något sätt tar mig helt jätte ur filmen. Och så, det vill jag just processera hela filmen i de här sluttexterna och sen så... Sätter man dit någon banger bara för att man kan säga att features a song by Pitbull eller vad någon marketing kickar.
Det är som sådana... No, James Bond-sånger gör det på något sätt, tycker jag, en rolig. Jo, jo, det är bra. Men sen nog vissa är det ändå så att det har liksom varit kanske klassiskt och sådär. Men okej, det kanske kommer i början också, så då blir det som en trademark för det. Ja, det är just det hur man alltid sätts upp. Och sen om det har använts mycket license-sånger, till exempel i själva filmen också. Mm. Att man har definierat att det finns två olika element, så då är det ju helt fine. Då kan det vara så att man börjar till exempel med någon track sen i trailer, alltså i krediterna, och sen så morfas det till någon score. Ja. Ja. Ja, just det. Som Studio Ghibli-leffor till exempel. De brukar alltid ha det. Ja. Och det är, något, det är fint. Ja. Ja, det är väl just det man använder. Men jag vet helt vad du menar. Just den jätteperos Hollywood-filmen, så är det för att sätta in något som kan sälja det ännu bättre. Det kan vara en där, vet du vad sös det? Det tycker jag inte så hemskt mycket. Nej, förstår. När vet du att en filmkompositör har gjort ett riktigt bra jobb? Vad tycker du definierar bra komponerare? Menar du sådär, när jag vet att jag har gjort, eller när jag tycker att någon annan har gjort? Kanske när du tycker att någon annan har gjort, för då vill du ju vara sträva säkert till det. Ja, ja. Oh, ja, det är nog jättesubjektivt. Jag skulle nog kanske säga hur, på vilket sätt och hur denna känsla har musiken väckt i dig under filmen. Slopp, hur den har developats och hur sammanhängande den är. Kanske en av de här mest obvious-juttorna. Alltså där, för mig är det till exempel när jag kikar en leffa. Så jag försöker att bara vara i leffan, jag försöker inte analysera den. Såklart så är det ju ganska svårt. Mm. Att lätt är det sådär så att man försöker kika, vad gör de nu? Ja, vad är det för kika? Men att min sådär utgångspunkt är att jag försöker bara kika den leffan. Och oftast är det så att sen om jag har börjat till exempel försöka lyssna vad musiken gör. Så om jag sen glömmer det snabbt, så då är det sådär. Då är det bra. För att poängen är ändå sen den att det är inte meningen att det ska något mega stå ut, utan det ska ändå supporta filmen och ja, men sen, det beror också på såklart att nu kan ju musiken också stå ut i många tillfällen, men svår fråga när kanske just vad har den väckt, hur den uppbyggd den är den original på något sätt, eller vad nu originellt är nu för tiden, men att är det något jättegeneric eller är det. Är det på något sätt nytänkande? Eller? Ja, eller har man donat någonting igen som jag blir sådär? Eller som du blir sådär? Mm. Wow, cool. Mm. Sound design är helt superfine line. Yep, av liksom, när är det för mycket och när är det för lite? Yep. Och sen det är också hur mycket film har gjort själv, för sen börjar man förstöra allt man analyserar det. Och plötsligt börjar du höra någon foley som vanliga människor hör som ganska normalt. Så hör du sådär att vi sitter och stänger aggressivt dörren. Mm. Men vanliga människor har sagt, vadå, du stängde dörren. Eller typ att inte vet jag vad som hände. Yep. Att... Ja, så därför är det kanske svårt just att säga just, för många människor kan sen bara tycka att det är en bra score för att musiken är bra. Ja. Men sen är det annat just hur musiken funktionerar i själva filmen, så kanske det var en helt annan. Jo, för säkert om det är mycket sådana här textures, så då kan det vara att musiken inte ens på det sättet hade en funktion, men du fick massa ångestkänsla eller till exempel. Du fick massa rädsla, då var det helt att... Men man förstår inte vad det är för att man inte sådär... Ja, men det funktionerar den nog egentligen på olika sätt, men bara på ett mindre obvious kanske. Men det är säkert som, jag håller på att lyssna på världens mest artsy-farsy bok, vad heter han, Stanislavski, den här förfadern till skådespeleriteori. Okay. Och sen det när du glömmer, bra skådespeleri är när du glömmer att du är på teater och människor läser sin instruktionen. Så det är ju samma sak med film, tycker jag. Det var i princip det jag menar, just att oftast är det ju så att om jag har märkt i något så finns den här musiken liksom är så här effektiv. Mm. Och sen så vill jag analysera det, men så glömmer jag hela tiden. Ja. Då är det liksom och det absolut bästa fallet sen när du liksom glömmer hela ditt jobb för, eller det att man jobbar med det så att man tittar på det med andra ögon. Så det att du bara är inne i det och suger in det och bara inne i den här situationen. Att, det är fint, det är så snö. Och du kan du gör liksom sådär att nu orkar inte sätta på jobbglasögonen. Yep. Så egentligen det som är de absolut bästa filmerna är då när man glömmer hela sina jobbglasögon. Och nu är det ändå kombinationen av allting. Ja. Men att, det beror på vad du fokuserar mest på. Ja, och sen nu vad du har för känsla för att du börjar titta filmen. Ja. Vad du är sugen på eller sådär. Yep. Det är sant. Ja, du har gett jättediffusa svar. Jag tänkte mina svar är diffusa, men allt är helt jättediffust.
Det hade varit diffusa, det var ett bra svar. Tack så mycket. Jag har märkt själv när jag lagar musik att ibland så börjar jag fastna på att bara gå igenom olika syntljud och testa olika ljud, för det är bara spännande. Och sen blir det aldrig en sång, utan jag satt bara och testa syntljud. Så händer det här dig någon gång? Jag kanske inte testa syntljud. Mer sådär, du vet, du börjar laga någon patch. Någon syntpatch. Och sen så finslipar du på den i någon dag. Det beror på hur mycket tid man också har, men... Jag tycker nog om sådant nördande vad man blir fast i någonting. Eller vet du, någon mixningstrick eller försöka göra någonting. Eller processera någonting på olika sätt. Och det kan ta helt jättelänge. Som inte när jag var att skapa den i musiken, men det är något visst element i musiken. Ja. Slipa någon mini-helhet. Ja, länge, som du, för mig kan ha tagit in 3 dagar sen hör någon det så, vad är det där för sån? Okej, helt nice. Men jag har suttit där med 100 olika processer och försökt nå säta på det. Ja. Men är det då så att du har en vision för att du börjar, eller börjar du och sen börjar du leka, det är roligt och jamma? Jo, men sen är det nog så att kanske just att leka och prova saker, om det blir till sådana över liksom, till, vi säger att du har något visst sound, typ det där, och sen börjar du nå stretcha det, sätta det igenom olika plugins och mängla det, och sen till slut har du någon synapad av det, och sen samplar du den padden och sen så mixar du den där synten på några olika sätt, inte så att vad som helst för någon random jutton som sen kan ta här sika länge, och sen använder du nog en liten jutto av det en gång i ditt projekt, och det är såhär, wow, det är coolt. Så ja, jag tycker nog om sånt. Man kan fastna i det. Man kan fastna i det, ja. Ja, jag brukar bara sitta och scrolla presets, men du börjar laga egna presets då. Ja, absolut. Ja, nu, om det är något tight för time, så kan man scrolla igenom presets, men sen måste man brukar jag nog säta på dem. Ja. Det är bara lite sådär tråkigt sen, vet du. Du sen, vet du, hör mina musik och sen är det såhär, är det där den där nummer 23 på? Men just om vet du, det där är som 70% av, eller nej, 95% av allt man hör som använder Epidemics musik. Det kan vara ja, alltså, jag. Jag har blivit helt, man känner igen. Det är riktigt samma sound? Ja, alltså det är samma sånger, helt samma sånger. Oh, wow. Alltså, för att Epidemic har tagit över världen så mycket och alla bara använder det som stock. Wow. Så du kan höra det överallt. Wow, jag måste lyssna. Men ja, nej, jag tycker nog om att liksom göra helt från scratch. Man börjar med någon sine wave och sen så börjar man bara besäta med synten och hitta på. Ja. Om vi nu talar om synta alltså. Ja. Du kan göra samma sak med då vanliga instrument också. Jag kan börja sampla dem och här jag fixar på det. Ja, då kan man göra vad som helst med vad som helst. Ja. I princip. Är du mer för den där att liksom tappa bort dig i den här kreativa djungeln och se vad som händer med olika ljud, eller det att få det gjort en helhet och få det liksom slutfört? Det beror på hur stressad jag är. Men man är lagd ofta som någon där, tror jag. Ja, alltså det beror på i princip hur mycket tid jag har. Att vet du, antingen så, det var det jag menar med hur stressad jag är. Att hur mycket pressure har jag på mig, att måste jag liksom få material, eller har jag liksom rum att, vet du, grubbla på något, ett sound. Ja. Så det beror på. Ja, men sen, nu är det ju bra att ha en sån där healthy kombination av både, så att man sen ger typ på något ett sound i något, flera dagar. Ja. Men att minst för att inte jag lite överdriver såklart. Men. Mm. Ja, om man är kompositör så måste du säkert också sen ha den där slut och kunna slutföra det. Eller kunna liksom, annars blir man en sound engineer som skapar ljud. Att du kan säga, liksom, att du har någon sorts vilja och press och vill liksom sådär, få det som en helhet. Ja. Det är bara sådana, ja. Allt gör ju sen upp den där helheten. Mm. En blandning av allt. Mm. Sant. Yep. Vad är ditt drömprojekt? Drömprojekt? Ett bra team. Ett bra team? Ja. Är det bättre, är det viktigare än att en film skulle bli helt sika bra? Nej, jag tror att med ett bra team så gör du en bra film. Så jag menar okay. Sådär att om det är sådär bra samarbete och mycket idéer som bollas omkring och det är en sån här hela en sån här öppen och inspirerande miljö. Så det är nog ändå, tycker jag, det viktigaste. För sen då kommer du sen på sistiga saker tillsammans. Och det där, du har kanske det där själva projektet. Men högst något där så har du nog ändå någon intresse för det där projektet.
Men att jag menar sådär att om du funderar på någon sådär specifik genre eller någon typ av film så det har jag nog inte. Att det kan vara helt nice att, om du har jobbat på något helt jätteemotionellt heavy eller sådär engagerande. Att varje gång du öppnar din workstation så är det sådär att sjunka in i någon deprimerande state för det är någon så deep story eller någon dokumentär eller vad som helst. Så om du har jobbat på något sånt helt jättelänge så, fast det har varit helt jättegivande och det man har gjort något, det har liksom blivit helt jättefint till slut. Så vad heter det? Det kan vara helt skönt att sen efter att jobba på något lätt, med lättsinnat. Och vet du, man måste fylla på din av det positiva. Ja, yep. Och kanske bara det är nice med en liten change. Så att, ja. Skulle jag kunna säga att jag skulle vilja jobba på några deepiga draman. Eller liksom välja en sak och sen gör det resten av livet. Men jag, kanske det skulle vara helt fine sen. Kanske man sen blir helt namn till det. Ja, och det är ena gången man eller känner helt, något överhuvudtaget. Ja. Eller så man är någon konstant sted av något depression bara. Ja, fortsätta skriva deprimerande musik och gå djupare ner hela tiden. Det kan ju vara, det kan ju vara smart faktiskt. Men vad känner du? Du känner inte att det måste liksom någonsin vara, förr i tiden tänkte man ju att man måste, eller inte vet jag om man tänkte förr i tiden, men på något sätt gammaldags den här filmbilden att det är hård hierarki om man är lågt nere och du ska lida för att kunna skapa något bra. Det tror jag att det är en sån här automatisk del av processen. Ja, man kommer att lida ändå. Man lider i något skede nog ändå. Ja. På ett eller annat sätt. Så man behöver inte sätta in den extra för att man lider oberoende? Nu beroende på projektet så nu måste liksom, det kommer nog ett added lidande beroende på projektet såklart. Så jag kommer ihåg när jag jobbade på det tyngsta projektet jag någonsin har jobbat på som var just, det var en dokumentär om regissörens kompis som hade dött i cancer och det handlade om hennes sambo som skulle flytta ut ur deras kämpa. Och det var nog det tyngsta projektet jag någonsin har jobbat på och för att jag försöker skriva någon musik som känns så här genuin till hela filmen och materialet och på samma gång försöka sådär identify med dem på något sätt och känna deras känslor. Det var nog ganska, det var en mörk period i mitt liv. Så när det slutade så kändes det som sådär allting på något sätt lyftes från mina axlar. Jag var att, kan jag börja jobba på något annat. Men det var nog, jag tyckte jättemycket om alltså, den där filmen och det var jätte... det var en nice projekt nog. Men om jag skulle måste jobba på det här projektet för resten av mitt liv så skulle man... Jag vet inte vad som ska hända. Jag var ganska trasig och utarmad. Ja. Så ja, en healthy kombination av allt. Mm. Eller sen så skulle man måste ta några pauser, tror jag. Så att man inte går sönder om man jobbar på något mega deep. Men ja, huvudsaken är det här typerna. Ja, team är viktigt. Eller det är viktigast. Ja, det är ändå så där nära samarbete också just med sounddesignern och klipparen. Så. De har en stor inverkan och du har en stor inverkan på deras och ditt eget jobb också. Så det är kiva om det funkar. Man slåss minimalt? Jag är inte riktigt sådär som slåss. Okej. Men ja, slåss minimalt, ja. Du har tittat på Svensk Filmland och jag måste tacka för dig, Oliver Wegmüller, för att du kunde vara här idag. Tack så mycket, Titus. Det var trevligt att vara här. Minsan. Tack så mycket. Hej då. Hej.